Hej! Välkomna till det femte och sista avsnittet i Guds stjärnkoll, det vill säga frälsningsplanen skriven på himlavalvet. Den här gången så ska vi ta upp några observationer på himlen som inte ryms under någon av de 12 stjärnbilderna i zodiaken. Så att det är därför jag har lagt dem som en egen avslutande del av den här föreläsningsserien. Vi börjar med att sammanfatta de tre ormar som finns på himlavalvet. Ormen, det är ju en representation utav djävulen. Och som ni ser här så har jag avbildat, eller jag har tagit avbildningar på de här tre ormarna i tre olika bilder. Den första av dem, den har vi redan stött på tidigare. Det är ormbäraren, eller del av ormbäraren egentligen. Det är ju Moses som kämpar med ormen i öknen, där ormen symboliserar synden. Det är ju synden som ska hängas upp på ett påle som representerar Kristi kors. Och var och en som såg på den här ormen på pålen, eller den som tror på Jesus så att säga, ska bli frälst och bli helad. Vi ska utgå från, när det gäller de andra två representationerna, så ska vi utgå från Jesajas 27 kapitel, första versen. På den dagen så ska Herren straffa Leviatan, den flyende ormen, och Leviatan, den vridna ormen, och han ska döda draken i havet. Och draken, det är ju en representation på djävulen. Här finns det två ormar, den flyende ormen och den vridna ormen, och det är med all sannolikhet inte samma orm. Eftersom en orm inte samtidigt är flyende och vriden. Nu ska jag säga det också att i våra svenska översättningar så finns det andra ord här. Men det här är möjliga översättningar för de hebreiska orden som ligger bakom här. Antingen så är ju en orm flyende och då är den utsträckt, eller så är den ihoprullad och då är den ju i attackmodus. Då ligger den ju ute för att hugga någon så att säga. Så att det är två olika tillfällen kan man säga, eller två olika sätt på vilket en orm kan uppenbara sig. Och de två sätten finns också på himlavalvet. Som ni ser så har jag skrivit där att den är inte flyende och vriden samtidigt. Hydran då, eller vattenormen, den har vi också stött på tidigare. Det är en orm som flyr. Ni ser att den är utsträckt där under jungfrun och lejonet, och den flyr när jorden vrider sig, alltså den går i den riktningen på himlen som nosen pekar, om nu en orm har en nos. Medan den vridna ormen, det är draken, stjärnbilden draken, som ligger ganska nära polstjärnan. Ni ser att på den nedre högra bilden där så har jag märkt ut polstjärnan, och jag har också visat hur den här ormen vrider sig, för hela himlavalvet vrider ju sig runt polstjärnan. Det är ju polen på himlasfären så att säga. Nästan, den ligger någon grad ifrån själva polen, men i princip så vrider sig allt runt polstjärnan. Så att där har vi de två ormarna. Den flyende ormen, det är Hydra, och den vridande ormen så att säga, som ligger i attackmodus, färdig för att attackera. Det är draken då som ligger i norr på stjärnhimlen. Hydra, så kan man då se i den här stjärnbilden att lejonet står på Hydra, vilket symboliserar Jesus seger över djävulen. Det är därför den här ormen flyr, den försöker fly undan lejonets seger. Så här står det i Uppenbarelseboken 20 att en ängel grep draken, det är ormen där va, djävulen. Den gamle ormen som är djävulen och Satan, ja där står det till och med definierat, och band honom för 1000 år. Och det är de 1000 åren under Guds rike då djävulen kommer att hållas i band. Och därför så flyr den när lejonet, kungen Jesus, kommer. Den vridna ormen då, som är norr på himlavalvet, det representerar Satans nuvarande plats som jordens härskare. Så här står det i Jesaja 14 att du sa i ditt hjärta, jag ska stiga upp till himlen, jag ska resa min tron ovanför Guds stjärnor, jag ska sätta mig längst upp i norr. Så att där har vi alltså beskrivningen av ormen i norr som sitter uppe på himlen. I högmod så vill han stiga upp på Guds himmel så att säga. Och som ni ser på bilden där också så verkar den här ormen hota.
Stora björn, och framförallt när den vrider sig som pilen visar här. Och stora björn, det brukar vi också kalla för kalavagnen. Men det finns också en liten björn som ni ser där som ligger ganska nära polstjärnan. Och det tror jag är beskrivet i Jobs 38 kapitel. Kan du föra fram himlens tecken i rätt tid och leda björnen och dess ungar? Alltså björnmamman då och lilla björn. Och det här björnen, bokstavligen så står det församlingen där. Så att vad den här ormen gör det är att den jagar församlingen och hennes ungar. Och jag kan tänka mig att de här två björnarna, då, stora och lilla björn, motsvaras av judar och hedningar helt enkelt. Det är därför det finns två av de här björnarna på himlavalvet som jagas av ormen. Sen har vi också en detalj där, eller två detaljer, så ser ni att på bakkroppen på den här flyende ormen så finns det en skål och en rovfågel. Och det skulle kunna vara också analogt då med de symboler som finns i Bibeln. Så ser ni att i Uppenbarelsebokens 16 kapitel så pratas det om att den femte ängeln tömde sin skål över vilddjurets tron. Vilddjuret är ju antikrist. Och dess rike lades i mörker. Så det skulle kunna vara en av de där sju vredeskålarna som det står om i Uppenbarelseboken. Och säkert ändå den femte, för att den handlar om alltså att det är en dom över ondskan och vilddjuret. Den här rovfågeln skulle kunna vara den som berättas om i Hesekiels 39 kapitel. Profetera mot Gog och säg, och Gog det är ju också något ont i Bibeln. Jag ska ge dig till föda åt alla rovfåglar. Och ser ni hur den här rovfågeln på ormens stjärt sitter och äter där. Så att det finns mycket symbolik här. Jag kan inte gå i god för att allt det jag säger nu är verkligen sant. För att det kan vara, det är en viss mått av spekulation i det jag säger. Jag menar att totalt sett så är det ganska uppenbart att stjärnbilden, att stjärnhimlen visar på Guds frälsningsplan, och det är det jag visar i den här föreläsningsserien. Däremot enskilda detaljer kan naturligtvis vara feltolkningar, men det skulle inte förvåna mig att det är den här skålen och fågeln där. Det är det som det står om i Uppenbarelseboken 16 respektive Hesekiel 39. Frälsningsplanen finns sammanfattad, eller koncentrerad skulle man kunna säga, på ett ställe på himlen. Och det är i de här fyra stjärnbilderna som ni ser på bilden här. Den sammanfattningen i Bibeln, den finns i det som vi brukar kalla för protoevangeliet, eller det första evangeliet. Och det finns då i första Mosebokens tredje kapitel. Och protoevangeliet, det kommer omedelbart efter syndafallet. I det första och andra kapitlet i skriften så kan vi läsa om Guds skapelse. Och människan får tillåtelse att äta precis all frukt i Edens lustgård med ett enda undantag. Och det är det här trädet, kunskapens träd på gott och ont. Det fick hon inte äta utav. För om hon gjorde det så skulle hon dö, varnade Gud. Men det var precis det människan gjorde. Och således så drog hon döden och lidandet och sjukdomarna över skapelsen. Men vår Gud, han tänker i lösningstermer. Och därför så presenterar han då sin lösning på det här problemet i protoevangeliet, som alltså kommer omedelbart efter det att människan hade klantat till det big time genom att de hade varit olydiga sin skapare och ätit utav den här förbjudna frukten. Och i protoevangeliet så definierar alltså Gud och initierar sin frälsningsplan. Och sen kan man se resten av Bibeln som det sätt på vilket Gud sjösätter planen helt enkelt. Han genomför planen från och med kapitel 4 då, och alltså första Mosebok 4 och framåt i Bibeln. Så är det då Guds genomförande utav den plan som han definierar i protoevangeliet i kapitel 3. Det är ett sätt att betrakta skriften. Och i det här protoevangeliet, det är det som står här nere då. Att jag ska sätta fiendskap mellan ormen och kvinnan och mellan ormens avkomma och kvinnans avkomma. Det är alltså fyra spelare vi har att göra med här. Och vi ska titta på dem var och en. Först så har vi ormen. Och ormen har vi sett representerar djävulen. Och det finns flera ormar, men i det här fallet så är det den här ormen då
som också kallas för vattenormen eller hydra, som är den relevante ormen. Och det ska vara fiendskap mellan den här ormen, djävulen och kvinnan. Och här har jag skrivit att kvinnan är Israel. Primärt så är ju kvinnan Sara, genom vilken Gud uppfyllde sitt förbund och sina löften till Abraham. Abraham fick ju ett löfte om att bli en stor avkomma, och det var genom Abrahams hustru Sara då som den här avkomman kom. Och Abrahams avkomma, det är ju det israelitiska folket primärt, och därför har jag skrivit att jungfrun representerar Israel. Men man skulle också kunna lägga till de hedna kristna här, eftersom de hedna kristna kan ju få ta del i Guds löften till Abraham. Inte genom vår etnicitet, utan genom att tro på Jesus Kristus. Så att där har vi den ena paret i fiendskapen här. Det är mellan ormen djävulen och kvinnan Israel och församlingen, även de hedna kristna. Det andra paret, det är då å ena sidan ormens avkomma. Och ormens avkomma, det är kräftan eller krabban på himlen som representerar antikrist. Och som ni ser så har antikrist sina klor riktade mot lejonet då, som är kvinnans avkomma i protoevangeliet. Och det är ju Jesus Kristus. Och jag har tidigare sagt att Jesus är också kvinnans avkomma, eftersom han kommer ur Israel. Israel är ju kvinnans avkomma, men Jesus kommer ju från Israel så att säga, och därför är det kvinnans avkomma med stort A, skulle man kunna säga. Sen fortsätter protoevangeliet. Han ska krossa ditt huvud och du ska hugga honom i hälen. Han, det är alltså kvinnans avkomma, det är Jesus Kristus som ska krossa ditt, det är ormens huvud. Och huvud är i Bibeln en symbol på makt. Alltså Jesus ska krossa djävulens makt. Men samtidigt ska Jesus, kvinnans avkomma, bli stungen i hälen. Och det är alltså en symbol då, eller en profetia, på korsfästelsen. Eftersom det var då som djävulen fick in ett sting mot lejonet, mot Jesus. Som Gud övervann genom att låta Jesus uppstå igen. Så där har vi det. Evangeliet i koncentrat på himlavalvet. Och det här fanns alltså där redan innan Bibeln skrevs ner. I den här bilden så ska vi hämta information från den fjärde astronomiska klockan. Och låt mig repetera lite vad jag menar med det. Jag har tidigare sagt att när vi studerar de här olika himlafenomenerna så finns det fyra olika klockor. Och den första är ju det faktum att jorden vrider sig runt sin egen axel. Den andra klockan, det är månens rörelse runt jorden. Den tredje klockan är jordens rörelse runt solen. Och nu är vi alltså på den fjärde klockan, och det är jordaxelns precision. Och för att repetera då, så är precisionen det ni kan se på den här infällda bilden uppe till vänster här. Det är alltså det att jorden snurrar inte bara runt sig själv, alltså det är inte bara axeln som snurrar, utan även spetsen på axeln utgör en sån här cirkulär rörelse. Det är samma fenomen som en leksak snurrar. Så vet ni att efter ett tag så börjar själva axeln att wobbla i rummet, om man säger så. Det är det som kallas för precision då på fackspråk. Och eftersom jorden är en snurra så preciserar även jordaxeln. Och det tar 26 000 år för jordaxeln att gå ett varv runt den här cirkeln. Så att det är en ganska långsam rörelse det här för jorden. Hur kan vi då använda den klockan för att få ut information? Ja, som ni kommer ihåg så kan vi använda den tredje klockan, alltså jordens rörelse runt solen. Den gör att solen vandrar ett varv runt zodiaken, runt de här 12 stjärnbilderna, ett varv på ett år. Men om vi låser fast solens position ett givet datum på året, så kommer även solen att röra sig då i förhållande till stjärnbilderna bakom på grund av jordaxelns precision.
Man skulle kunna säga att normalt eller utan den här fjärde klockan så skulle solen alltid befinna sig i en viss stjärnbild vid till exempel vårdagjämningspunkten. Men på grund av precisionen så kommer vid den här tidpunkten, vårdagjämningspunkten, solen att vrida sig runt zodiaken. Och den rörelsen den tar alltså 26 000 år. Och den kan vi använda för att dra ut profetisk information även på himlen. Och det är det jag kommer att göra i den här bilden. Nu ska jag inte använda vår- eller höstdagjämningspunkten eller sommar- eller vintersolståndet som pekare så att säga, eller som datum som jag gör den här observationen. Utan jag ska använda det som är naturligt i vårt sammanhang, och det är ju det bibliska nyåret. Det är ju det bibliska nyåret så att säga, då allting kickar igång. Det är ju då som solen står i jungfrun, och jungfrun är också början på frälsningsplanen. Så att jag har ju motiverat varför en naturlig start är just jungfrun och det bibliska nyåret. Så låt oss titta var solen står i jungfrun vid det bibliska nyåret. På grund av precisionen så står den inte på samma ställe. Vi såg att vid Jesu födelse så stod den i jungfruns moderliv. Men 2000 år tidigare, det är då som Abraham fick sitt förbund med Gud. Det är då han fick löften om att bli en stor avkomma. Då stod solen vid jungfruns fötter. Och det är ju ganska naturligt att när allting startar, när Abraham får sitt förbund, det är då som solen börjar vandra in i jungfrun vid det bibliska nyåret. Just därför att det är ju jungfrun som representerar förbundet, eller hur? Sen har vi sett att 2000 år senare då är vi framme vid tiden för Jesu födelse. Då har solen vid det bibliska nyåret hunnit upp till jungfruns moderliv. Men den stannar naturligtvis inte där, och det är 2000 år sedan Jesus dog nu. Så idag så börjar faktiskt solen att lämna jungfrun och komma in i nästa stjärnbild på himlen som är lejonet. Och lejonet symboliserar ju den återkommande kungen. Och alltså Jesu återkomst och Guds riket. Så att ser ni under den tiden som från det att Abrahams förbund började gälla, under den tiden som Abrahams förbund har gällt, så står solen i jungfrun som just symboliserar Abrahams förbund. Men idag så börjar vi närma oss uppfyllelsen av Abrahams förbund som är Guds riket och den återkommande kungen. Och samtidigt då så börjar solen lämna jungfrun och vandra in i lejonet. Det som möjliggör att solen har befunnit sig i jungfrun under de här 4000 åren sedan dess Gud slöt sitt förbund med Abraham, det är det att jungfrun har den största utsträckningen på himlen. Det är alltså inte så att man tar hela varvet då och delar med 12 så att varje stjärnbild har samma utsträckning. Varvet är ju 360 grader och delat med 12 så blir det då 30 grader. Då borde alltså varje stjärnbild vara 30 grader. Men det är inte jämnt fördelat, utan jungfrun har en mycket större utsträckning över himlen än de andra. Och just därför kan solen ha stannat i jungfrun vid det bibliska nyåret under hela 4000 år. Så det är ingen slump att jungfrun har den största utsträckningen, utan det är just därför att jungfrun symboliserar det förbund som har gällt under 4000 år, och då ska solen vara där under samma 4000 år. Vi skulle alltså kunna säga att vi går från jungfruns tidsålder in i lejonets tidsålder, in i Guds riket och den återkommande kungens tidsålder. Nu talar ju även världsliga och okulta astrologer om att vi går från en tidsålder till en annan. Men man säger att vi är i vattumannens tidsålder och är på väg in i fiskarnas tidsålder. Och då gör man tre misstag. Alltså principen är densamma. Men man gör tre misstag. Dels så använder man en ren solkalender, medan den hebreiska kalendern, det är ju en mån- och solkalender.
Man utgår ju från att månaden startar vid nymåne. Och sen kalibrerar man då så att det inte här ska spåra ut genom att lägga in en skottmånad med vissa ojämna mellanrum. Det andra misstaget man gör, det är just att man delar in zodiaken, de här 360 graderna runt zodiaken, delar man in i 12 stycken lika stora 30 graders konstellationer. Medan i verkligheten då så är de olika stora och jungfrun har den största utsträckningen över himlen. Och det sista misstaget man gör, det är att man använder inte det bibliska nyåret som pekare, utan man använder vårdagjämningspunkten som pekare. Och det är naturligtvis en hel godtycklig pekare. Varför använder man inte höstdagjämningspunkten lika gärna, eller vintersolståndet eller sommarsolståndet? Det är ju fyra lika speciella punkter, om man säger så. Att använda det bibliska nyåret, det har ju en väldigt speciell orsak, och det är just därför att det var ju då som solen stod i jungfrun och det var då som Jesus föddes. Och dessutom genom att månen stod vid jungfruns fötter så kan vi veta att det är första Tishri, inte bara i Tishri. Det är alltså det bibliska nyåret som allting klickar igång. Så att den genuina och ursprungliga sättet att se på det här är äkta och kan ge oss äkta profetisk information. Sen har vi den urspårade varianten. Världsliga astrologer, de gör de här misstagen, och det är så djävulen alltid har jobbat, att han tar det som är äkta och ursprungligt och så förvränger han det för sina egna syften och har gjort astrologin till någonting helt annat än det var avsett från början. Även egyptierna verkar faktiskt ha känt till det ungefärliga datumet för Jesu återkomst. Och det är det jag ska försöka visa i den här bilden. Ni ser zodiaken i Dendera där igen, och ni känner inte igen bilden för att jag har inte använt den tidigare, men det är samma zodiak. Och färgerna är inte ursprungliga här heller naturligtvis, utan de är ditlagda i efterhand. Och som ni kanske kommer ihåg så avbildar den här zodiaken, det är alltså himmelsskivan som bärs upp av fyra kvinnor. Och de kvinnorna, de representerar då de två solstånden och de två dagjämningspunkterna, alltså sommar- och vintersolstånd och höstdagjämning och vårdagjämning. Och på grund av skivans vridning i förhållande till de här fyra fasta punkterna så kan vi sluta oss till att den här zodiaken, den avbildar himlen som den såg ut ungefär 2300 år före Kristus. Och det var då som syndafloden skedde. Och det syns inte på den här bilden, men det är den egyptiska tecknet för vatten finns också upp till och ner till på den här himmelsskivan. Så att det avbildar just himlen över en översvämmad jord, om man säger så. Och ni kan se att lejonet har jag ringat in där, och det stod alltså ungefär ut med sommarsolståndet år 2300 före Kristus. Sen har ju då hela skivan vridit sig på grund av den här precisionen, då jordaxens precision som vi också har talat om tidigare. Och det gör det att lejonet idag inte befinner sig vid sommarsolståndet längre, utan det befinner sig ungefär vid höstdagjämningspunkten. Och tittar vi på den här zodiaken så har den faktiskt ett andra lejon. Och ni ser att det finns ett andra lejon där vid höstdagjämningspunkten som jag har ritat in där. Och det är inget som finns på stjärnhimlen så att säga. Om man skulle rita av stjärnbilderna så finns det inget andra lejon där. Utan på något sätt har egyptierna velat symbolisera en annan tidpunkt genom att flytta på lejonet. Vridit lejonet ut med jordaxens precision, kan man säga, så att det har hamnat på höstdagjämningspunkten. Och det gäller idag. Nu har vi kommit fram ungefär till den tidpunkten som egyptierna ville representera här. Och om man tittar på det här andra lejonet så har det fötterna på den här egyptiska symbolen för vatten, en vågrörelse som är blåfärgad på den här bilden. Och vatten är ju en symbol för Guds dom, bland annat då vattnet i syndafloden. Men det är också en symbol för Guds rike,
Och för att visa det har jag tagit ett ställe i Uppenbarelseboken 22 här. Han visade mig en flod med livets vatten, klar som kristall som går ut från Guds och Lammets tron. Så att det verkar alltså som att de här två lejonen, de pekar alltså ut tiden för Guds två domar. Vid syndafloden och vid Jesu återkomst. Och det första lejonet då, det symboliserar tiden för 2300 före Kristus, och det vet vi att det var då syndafloden skedde. Den andra domen har inte kommit än, men den bör komma ganska snart då, eftersom det andra lejonet befinner sig där lejonet befinner sig på himmelsskivan idag. Slump eller inte? Ja, döm själv. Jag själv har väldigt svårt att tillskriva det till slumpens verk. Den här bilden är en sammanfattning på zodiakens 12 stjärnbilder och hur de speglar frälsningsplanen. Det börjar med jungfrun som är Abrahams förbund. Och jag har tagit ett bibelställe där då ett stort tecken visade sig i himlen, en kvinna. Vågen, det är Moselagen. Rätt våg, rätta vikter, rätt efa, rätt hinmot skall ni ha. Sen kommer ökenvandringen och Guds förkastelse då. Det är skorpionen som symboliserar den. Dödens udd är synden och syndens makt kommer av lagen. Skytten, det är Josua som tar in folket i löfteslandet. Hans båge förblir fast och hans händer och armar spänstiga, säger Jakob när han välsignar Josef då, och Josua kommer ju från Josefs stam. Stenbocken med en stenboksframkropp och en fiskbakkropp. Det är Davids förbund. Saul gav sig iväg för att söka efter David på stenboksklipporna. Det är början på förbundet, och sen har vi då fiskskärten som symboliserar Gudsriket. Då det ska stå fiskare vid samma engedi, alltså stenboksklipporna är engedi. Och där ska det också stå fiskare i tusenårsriket då Davids förbund fullbordas. Vattumannen, det är Nebukadnessar och den babyloniska fångenskapen. Jag ser en kokande gryta i norr som lutar hitåt. Fiskarna, det är återvändandet från Babylon och från Assyrien. Det är alltså både Nordriket och Sydriket som dras tillbaks i de här banden tillbaka till Jerusalem. Jag ska sända bud efter många fiskare, säger Herren, och de ska fiska upp dem. Väduren, det är ett får av hankön, och det är Jesus som offerlam. Se Guds lam som tar bort världens synd. Oxen, det är en symbol för evangeliet som sprids och apostlaämbetet. Du ska inte binda för munnen på oxen som tröskar, säger Paulus och refererar till sitt eget apostlaämbete. Tvillingarna, där har vi judar och hedningar tillsammans. Hedningarna har samma arv som vi och de tillhör samma kropp. Sen går vi in på de två stjärnbilder som fortfarande är framtida. Kräftan då, eller krabban, det är antikrist. Hos er har det nämligen nästlat sig in vissa personer, där ursprungsordet är för nästlat sig in, det är att gå sidledes in, precis som en krabba gör. Och sen har vi lejonet, det är Jesus igen, men den här gången som kung. Se lejonet av Judas stam, Davids rotskott, han har segrat. Så det avslutar den här spellistan då om Guds järnkoll på himlavalvet. Jag hoppas att det ska ha gett er mycket och visat hur stor Gud vi har och vilken kontroll han har på allting, till och med på himlavalvet. Jag önskar er Guds rika välsignelse och hoppas få se er vid nästa spellista. Hej så länge!